Hur svårt kan det vara att få stopp på spice egentligen? Det är ju ständigt nya rapporter om misstänkta dödsfall till följd av den här drogen. Och att det här är farliga grejer, det är det egentligen ingen som säger emot. Däremot så verkar lagen ha svårt att komma åt de här drogerna. Och jag tror polisen, får rätta mig om jag är fel, att just den här mixen är redan olaglig, eller? Ja, det ja, lämnar jag den snabbt i dina händer istället. Tack så mycket. Men ute på internet så kan man då ha ändrat en komponent i receptblandningen. Och plötsligt är det en drog som man kan sälja helt lagligt. Du får hjälpa mig här igen då, Karin Breding, som är narkotikapolis. Att sätta bilden, hur illa ställt är det? Ja, man kan säga att antalet beslag har ökat ganska dramatiskt. Från kanske ungefär 1000 stycken 2012 till närmare 3000 2014. Och antalet beslag är ju bara en liten indikation på hur det faktiskt är ställt. För det är klart att vi tar inte alltid beslag. För jag sa något om en epidemi i början. Är det ett korrekt ord tycker du att använda? Är det rimligt? Ja, det är väl rimligt att anse att det ökar dramatiskt i alla fall. Och sen om man vill kalla det epidemi eller inte, det kan man ju göra. Men dramatisk ökning, absolut. Och väldigt illavarslande. Och den kämpar du med från ditt håll, och det är så att antalet misstänkta dödsfall är ju en hel del. Och antalet bevisade förgiftningar, de ökar lavinartat. Det var 300 sist vi ringde till Giftinformationscentralen bara i år. Jonny Olofsson, vi hörde ju dig i början, kallade en resa till helvetet och tillbaka ungefär att bli beroende av spice. Mm. Kan du förklara mer vad det var som var så jävligt med den drogen? Ja, när jag höll på med... Du är ren nu, ska jag säga. Ja, nu är jag ren. Ja, det är två år sedan. På nyår är det två år sedan jag rökte sist spice. Det var ett rent helvete. Jag var tvungen att kliva upp flera gånger på natten för att röka, för att liksom sluta svettas och få kunna somna om igen. Kallsvettig hela dagarna. Jag kunde gå med vinterjacka på sommaren. Fick magsår. Spydde varje morgon. Kunde inte äta. Och sen för min lillebror, han har hållit på med det ganska nyligen. Och hans bieffekter har ju varit ännu värre. Han har fått vätska i lungorna och kroppen har börjat domna bort och fått spasmer och så vidare. Sofie sitter bredvid dig, din flickvän. Du har också erfarenhet av detta. Jag vet att ni har en bekant som ligger inne på sjukhus nu. Ni har en vän som inte lever längre idag. Ja. Ni är ju inte ensamma helt enkelt i Umeå om att prova detta. Vad är det som gör att alla väljer spice? Varför jag började med spice, det var för att jag skulle börja lämna urinprov. Och jag är missbrukare i grund och botten, jag är beroende. Och jag behöver något substitut för att liksom dämpa mina känslor på något sätt. Och spice, det var ju lagligt och det syns inte på pissprov, så det har varit mitt alternativ. Jag slutade röka cannabis och började röka spice. Lagligt och syns inte. Nej, precis. Mm. Sara, jag vet, du är väldigt mot droger och skulle väl själv inte kunna tänka dig att prova? Nej, jag tror inte det. Men vad är det som gör, tror du, att så många i din generation gör det? Ja, alltså jag tror att många tycker att det är spännande. Alltså det är ju väldigt, jag tycker i alla fall att det är väldigt romantiserat med droger. Men sen så kan man ju inte sticka under stolen med att det också finns andra anledningar till att människor väljer att droga. Saker alltså som utanförskap och att man har tappat tron på framtiden, och det är ju också alltså, men egentligen så är det ju oavsett anledning till att man drogar är det ju väldigt illa, framförallt nu när man ser konsekvenserna av spice. Sofia, känner du igen det här hur man tog lätt på det, romantiserat och så, klarar sig spice? Tänker man inte att det är en farlig skitdrog? Jo, det tänker man väl. Och jag började ju röka spice för att han, ja, vi räckte samma sak. Jag slutade med cannabis för att han började räcka spice och började med spice också. Och det är klart att folk påverkar, det är en farlig drog. Du sa ju precis som, vi har en kompis på sjukhus, vi har en kompis som har dött. Jag vet, vi har bekanta som har dött och liksom, det tar ju aldrig stopp. Jag skulle nästan personligen, nu har jag aldrig tagit heroin eller något sånt, men jag skulle nog börja klassa det mot heroinhållet och inte i varför man egentligen jämför med cannabis är för att det är någonting man röker. Men jag tycker personligen att spice är betydligt tyngre. Alltså, röker du en cannabis, jag är inte så dör du inte. Men det går inte ens att veta hur man ska
dosera spicet. För någon ny liksom, de tror att det är som cannabis och så tar de jättemycket. Röker två bloss och sen dör de. Mm. Det är det så? Vi kan ju höra med Elenia. Nu ska vi se. Elenia och Ronja, ni är ju mycket yngre, 16-17 år. Mm. Är det föreställningen bland er att det går att göra utan att ta skada av det? Ja, det är det man tror, fast jag vet inte direkt vad man ska säga. Alltså jag tror att folk vill testa, det är spännande och alltså dåvarande vänner, de mådde ju dåligt, de rökte för att må bättre och sånt. Och då rökte du? Ja, jag har testat. För det är väl inte ens en vecka sedan. Ni kommer från Alingsås och förra fredagen så var det en ung man som dog i Alingsås. Han hade rökt spice och ni kände honom. Ja. Hur reagerar du på det där? Självklart blir man chockad. Man vet ju aldrig när det ska hända liksom. Man blir väldigt ledsen. Alltså, man vet ju inte vad man ska ta vägen. Alltså. Och hur kunde det hända tror du? Det vet jag faktiskt inte. Har det gjort att man inte tar lätt på det längre eller pratar folk på som vanligt att det verkar vara en cool grej att testa? Nej, alltså jag tror verkligen att folk tar det allvarligt. Han var ju en väldigt, väldigt nära vän till mig. Han var en av mina närmsta vänner. Så det är väldigt chockande. Alltså, jag har inte förstått det än. Men alltså, jag tror ändå att folk förstår allvaret nu. I alla fall i Alingsås. Jag vill vända mig till Kaj Knutsen på Sahlgrenska sjukhuset här. Du tar då emot förgiftningsfall på akuten. Ja, vi har ju sett under flera år att det har kommit fler och fler med den här typen av förgiftning. Med spice. Och det ska ju sägas att spice är ju inte en drog utan det är ju en enda soppa av ett stort antal olika droger med olika effekter. Men som i huvudsak då liknar cannabis. Man säger att det innehåller då syntetiska cannabinoider som verkar på de delarna av hjärnan där cannabis också verkar. Så att syftet från användarnas sida är oftast att få ett cannabisliknande rus. Men i vilket skick är de när de kommer till dig? Nej, alltså det ger ju flera andra effekter som vi kunde höra berättas här. Alltså att det kan göra att man får ett behagligt rus, men vid överdoser, de vi ser, de får ju oftast då väldigt obehagliga effekter och de får också farliga effekter som gör att de inte kan stå och gå, inte ta vara på sig och de kan till och med få då generella kramper, de kan få en livshotande förgiftning och de kan också få skador på inre organ på ett sätt som de kanske inte känner till när de provar den här drogen då. Men det ska också sägas att de vi ser som kommer in har många gånger inte bara tagit spice utan man har ett blandmissbruk där man tar både den ena och den andra drogen. Och det är vanligt vid de här livshotande förgiftningarna att man testar positivt, inte bara på spice. Utan det är väl därför man fortfarande pratar om misstänkta dödsfall på grund av spice, för att allt är inte. Men jag bara tänker, hur skulle du vilja få stopp på de här akutfallen? Ja, jag tycker det är väldigt angeläget att få stopp på det här, framförallt att få stopp på handeln med spice eller andra lagliga varianter av spice. Och det här är svårt därför att lagstiftningen är komplicerad. Den svenska narkotikalagstiftningen bygger egentligen på en gemensam europeisk narkotikalagstiftning som i sin tur bygger på 3 FN-konventioner. Då, så att det ska se ungefär likadant ut. Då. Och det bygger i sin tur på en lång lista över olika substanser som är klassade som narkotika. Men problemet är att många av de här nya drogerna finns inte på den här listan. De är inte kända som narkotika. Då. Och då måste man hitta på någonting annat under tiden fram till man får en klassifikation av de här drogerna som antingen narkotika eller som vi har i Sverige, någonting som heter hälsofarlig vara. För det är snårigt, det vet jag. Det vet jag att du råkar ut för, Karin, på fältet också. Du. Precis, det är ungefär det som Kaj pratar om här, att polisens arbete är att beivra brott. Men i det här fallet så faller vissa spice-sorter utanför brott, så att säga. Det är lagligt då. Och det innebär att polisens möjligheter att ingripa blir väldigt små. För vi har stora möjligheter, men så länge det håller sig på den olagliga sidan då. Jag tänker bara som amatör, det finns en livsfarlig drog, vi kallar den spice. Varför kan vissa sorter vara lagliga? Kan man inte förbjuda allting? Kan du förklara det?
Alltså, ja, alltså, först och främst måste du veta att... Nej, nu skickar du vidare. Ja, ja, du måste ju veta att detta är en psykoaktiv substans och vad den har för effekter innan du kan klassa den då. Den måste ju vara känd. Fast den är känd. Jag vet redan... I många fall är det det, men inte alltid då. År 2000-2001 så fanns det spice. Och det började, det kom säkert innan. Ja, men precis. Det är inte något nytt och det har funnits och... Alltså, man blandar olika sorter, men det är ändå som amfetamin, olika... Alltså syntetiska droger. Det, ja, du tycker det verkar lätt, eller? Och bara förbjuda det. Men det är uppenbarligen, jag kan säga att det är svårt att få ett lättbegripligt svar, ska jag säga, på det här. Och vi har försökt att få folk att komma hit och försvara dagens rådande system från lagstiftande håll och sådär. Och det är inte så många som vill det för att det är då... Det är svårt. Det kom alltså förra året ungefär 81 nya substanser som då inte var kända. Men spice är, som hon säger, uppe kända för att det är ett samlingsnamn för en stor grupp av olika substanser. Men det adderas hela tiden nya då. Och det är likadant med de här stickorna som vi pratade om, du var inne på med provtagningen, att det finns stickor som tar en del av de här substanserna som finns på spice, men det tar faktiskt lång tid att ta fram en sticka, kanske upp till 2 år, under tiden så kommer det nya substanser som gör det svårt. Christian Engström, du tycker att man ska sluta hålla på och dutta med det här, va, och hitta en annan väg ut? Jag tycker absolut att man ska förbjuda de här, det är livsfarliga substanser, men det har vi redan gjort. Spice förbjöds 2009, det som var spice då. Men så har det ju blivit, och det ledde till att det utvecklades andra varianter som tydligen har blivit ännu mycket farligare. Det grundläggande problemet är att spice finns enbart av ett enda skäl, nämligen att cannabis är förbjudet. Mm. Om cannabis var avkriminaliserat, om man inte behövde springa och lämna urinprover, då skulle inte det här finnas. Alltså, folk köper spice av två anledningar. Ändra att de vill kunna lämna rena urinprov. Eller att de inte får tag på någonting annat. Mm. Så att avkriminalisera, sluta straffa brukarna. Ja, du får ju opponera dig. Ja, nej, där har du fel. Du har definitivt fel. Därför att, för det första, de patienter vi ser är väldigt ofta positiva både på spice och cannabis. Man har alltså fått tag på cannabis. Cannabis är lättillgängligt i Sverige idag. Det är det ena skälet. Det andra skälet är att om vi tittar runt om i världen var spice är vanligast någonstans, så är det i de länder där det finns riktigt mycket cannabis. Det är vanligast i England, följt av Nya Zeeland, följt av USA, följt av Australien, följt av Holland. I alla dessa länder så har man en mer liberal politik kring cannabis än vad man har i Sverige. Och det talar ju väldigt starkt emot att det skulle hjälpa att legalisera cannabis. Gör du det, Christian? Ungdomarna som bor där är ju inte lika nyfiken som ungdomarna som är här, där det är olagligt. Eftersom vi uppenbarligen vet att lagen vi har nu funkar inte, så måste man ju våga prova något nytt. Våga göra något åt saken. Men och funkar inte det som man prövar då, gå tillbaka till det gamla eller prova någonting nytt igen. Det som är det är nu vården ganska fel då, inte. Eftersom jag känner också till att det är många som har rört cannabis och så sen så när de ska börja lämna urinprov så börjar de att ta spice eller något annat. De är ju redan med i systemet och får vård. De måste vi ju ta hand om på ett annat sätt. För det är inte när de går och lämnar urinprov på olika sätt, så de på kriminalvården vet ju också. Och ja, du menar man kan strunta i om de tar en laglig eller olaglig substans, ja, utan gå mer på... Men Christian... Ja. Alltså, det kan finnas en del individer, eller det finns ju ett antal individer som har en mera komplex missbruksbild. Men det stora liksom, marknadsföringsargumentet för de här dödfarliga drogerna, spice, det är ju som sagt just att det har ännu inte hunnit kriminaliseras. Eller det syns i vart fall inte på urinproverna. Hade vi inte den här repressiva politiken mot cannabis? För alltså cannabis som drog, alltså jag säger inte att det är nyttigt och jag rekommenderar ingen att börja. Men hur tänker du då? Hur får du den logiken att gå ihop att få bort en drog genom att tillåta en annan? Ja, men det är ju en sån vansinnig skillnad. Alltså cannabis dör man inte av. Det går inte att överdosera, men det här är ju livsfarliga saker. Och det är väldigt nya saker. Alltså, men du har också sagt att det är farligt. Är det lika farligt eller har ni samma bild där att cannabis är mindre farligt? Alltså det varierar. Om man jämför olika spice-sorter med cannabis så är de flesta svagare än cannabis. Men sen finns det några spice-varianter som är lika starka och till och med några som är ännu starkare än cannabis. Och det är farligare på det viset att det är fler som kommer in till intensivvården efter att ha överdoserat spice jämfört med cannabis. Men som jag säger så har man många gånger tagit bägge delar. Och om du tittar på ett land som Holland som har en väldigt liberal narkotikapolitik där man gjort det som du efterfrågar, nämligen tillåtit konsumtion av cannabis, så har man otroligt mycket mera beslag av kokain, man har mera beslag av heroin
Man har ungefär samma beslag av amfetamin och man har enormt mycket mer beslag av ecstasy och andra nätdroger. Det verkar ju vara väldigt avskräckande siffror, Christian. Samtidigt så Holland har en femtedel så hög dödlighet när det gäller missbruk. Alltså, i Sverige så är det enligt EU-siffror 40 personer varje år per miljon invånare. Och i Holland är det 8 personer per miljon. Så, alltså man måste ju titta på det här dödligheten. Man kan inte bara springa och säga liksom, alla droger är bajs, allt ska förbjudas lika mycket. Utan man måste ju titta på, har vi en politik som räddar liv eller en som kostar liv? Och i det här fallet, i och med att vi har liksom en hård press på att kriminalisera cannabis och liksom straffa brukarna, så styr det över en massa unga människor på någonting som är jättemycket farligare. Och det är ju en direkt omoralisk politik. Men, ja, som sagt, Sofia och Johnny, fem gånger så många missbrukare dör i förhållande till befolkningen i Sverige jämfört med Holland. Så att Holland är ett föredöme. Christian, vi släpper in dem som har provat. Styrdes ni över på grund av att det var olagligt med cannabis? Ja. Det var, för dig var det ett klockrent samband, 90 eller? 90% av personerna känner det på grund av att cannabis är olagligt. Då har de gått över till Spice för att det syns inte på urinprov och liksom, man kan fortsätta som de har gjort. Vad säger du om det, Karin, som jobbar med detta? Skulle du vara hjälpt av om fler kunde röka cannabis istället? Absolut inte. Alltså jag håller med Kai här, absolut, i alla delar. Våran ingång oftast mot unga missbrukare är just att kunna lagföra dem för att de röker cannabis. Eller andra droger givetvis, men cannabis är ju oftast den drogen man börjar med. Och som polis så är det ett sätt att komma åt missbrukare i en ung ålder. Då har du mandat att gå in och börja. Då har jag den här verktygslagen som jag pratade om förut, att är det en olaglig drog så har jag möjlighet att göra insatser mot den här ungdomen, kanske tidigt skede, vilket jag inte hade haft om det hade varit lagligt. Johnny, vad svarade du på det då? Alltså, när jag åkte dit första gången efter så liksom jag struntade i, men jag åkte dit och dit för ett ringa narkotikabrott. Och liksom, då kan jag åka dit på ett till, det gör ingenting. Så tänkte jag. Så att polisen kom och la sig i ditt liv, ja, det styrde inte bort dig? De har varit efter mig hela tiden och liksom tagit mig på ringa narkotikabrott efter en ringa narkotikabrott. Det var skitsamma, har jag tänkt då. I början var jag jätterädd för att åka dit. Och då blir det en trygghet. Röker man spice, då kan inte polisen ta dig för ringa narkotikabrott. Då kan man gå där på stan och bara fuck you till polisen igen, i stort sett. För att de kan inte ta en. Vad skulle du vilja ha för verktyg, Karin? Det är lagligt. Alltså jag skulle ju vilja att spice och cannabis var olagligt givetvis. För att jag skulle vilja komma åt spice på samma sätt som jag kommer åt cannabis. Och jag förstår inte riktigt vitsen med att legalisera cannabiset som också har otroligt mycket skadeverkningar på lång sikt. Du säger ju själv att det inte var någon höjdare att vara fast i det här missbruket. Nej, oavsett om det är cannabis inte. Eller spice. Det hjälper inte att liksom kriminalisera det. Liksom amfetamin, heroin, allt som cannabis har funnits länge som helst. Folk håller på med det ändå. Det hjälper inte att och kriminalisera. Vad hjälper då? För du är ju ren idag. Ja, jag är ren idag. Vad hjälpte? Behandling. Okay. Alltså, som jag sa förut så är det så att spice är vanligast i de länder som har en liberal politik kring cannabis. Nej. Där är spice vanligast. Nej, det där stämmer ju faktiskt inte. Det är sant att spice säljs från holländska sajter, men de säljs utanför Holland till resten av Europa. Det är här som de stora problemen finns. Så cannabis är en mycket ofarligare drog än spice. Vi kan inte ha en politik som tvingar ungdomar in i beroende som dödar. I Australien 2013 så gjorde man en bred restriktion kring spice. Det ledde till att på de följande 5 månaderna så minskade antalet överdoseringar som kom till sjukhus i Australien med 73% på 5 månader. Efter att där funkade lagen för att få bort efter att man bestämde sig för att detta var illegalt. Vi får se var de svenska lagstiftarna hamnar framöver. Stort tack för att ni var med oss ikväll. Ses om en vecka.